Den 12 april kom de för första gången i strid med norska styrkor vid Gratangen. Ja, vi kom oss i stilling där och då satt vi med kikken. Då såg vi ju tyskarna nere i Gratangen. De hade ju hållit på att spasera fram och tillbaka. Och förstod ju det att de gjorde sig klar för att gå vidare. Så vi var ju fullt klara när de kom. De kom upp då och så hade de en häst med sig med ett eller annat i. Och vi följde ju med dem hela turen till de kom upp till stillingen bara. Och ingen rövade sig. Tyskarna kom närmare och närmare. Inte för vi fick skudd bak. Då hade kompanichefen sett två man efter de spejderna som var först. Tyska spejderna. Och det var då de två tyskarna, norrmän där som sköt tyskarna. Det var träff med en gång. Och då öppnade vi. Och det blev ett sörjligt av tyskarna. Hejv sig runt och ut i snyskapen. Hästen hejv sig om och löp när det. Det var ju förfärligt. Ja. Men vi jublade ju självklart. Och vi såg ju att tyskarna kom tillbaka till Gratangen, till botten där. Det där kapell eller vad det är för någonting som var där nere. Ja, vi kastade dem tillbaka två gånger. På samma vis. Den tredje gången då de kom, då trak vi oss ut. Efter ordre. Ja, tillbaka till Lapphögen. Där gick vi då i nya stillingar, där så dock gick. Vi hade grovet någon stillinge där. Men då var vi sliten. Dålig skiför, stora packning. Jag var ju MG1-er, maskingevärsskytter i kompaniet. Norrmännen retirerade till Lapphögen som senare intogs av tyskarna. Där stoppades den tyska framryckningen norrut.